Den här boken ville jag göra för att jag tycker att det saknas inspiration som förenar den här traditionella sömnadsvärlden och den designvärlden som jag har varit i. Att det finns ett glapp däremellan, och jag tänkte att kanske finns det ett behov för en modern ny sybok med inspirerande bilder och med en passform och med ett modernt tänk. Och därför ville jag skapa den här boken för er. Hej, jag heter Ann Ringstrand och vi har precis haft en live Q&A här på Tygverket i Stockholm. Den här fantastiska butiken. Och det är med tanke på att jag precis släppt en sybok. Och det här är någonting helt nytt för mig. Men jag har hållit på att sy hela mitt liv. Jag ska säga att jag sydde mina första byxor när jag var 9 år och bodde i Borås. Och det var egentligen startskottet på min syresa som sen blev en designresa när jag utbildade mig till designer och så småningom startade mitt varumärke Hope för snart 20 år sedan. Men nu är det en sybok som gäller och det har varit jättekul att vara här med er idag och svara på frågor och få visa er de här plaggen. Och är ni sugna på att se mer av bilder och hur man gör så finns det jättemycket information på min Instagram, Ann Ringstrand. Det finns också en del information här på Tygverket. Och vi kommer hålla kurser och då kan man gå in på webbshoppen annringstrand.com och vara med live på kurser. Och boken ser ut så här. Och det är som ett kinderägg. Man öppnar upp den här resåren. Och inuti så öppnas det en värld bestående av 10 stycken pappersmönster i en liten fin mönsterficka. Sömnadsbeskrivningar till alla plaggen som är i olika nivåer. Det är enklare plagg och det finns också lite mer komplicerade svåra plagg som till exempel mina favoritbyxor. Och det finns lite historier från min sömnadsresa. Lite designanekdoter och tips. Så här kan du se lite vad det är för typ av plagg. Allt ifrån en duffel till en scarf. Och hur du lagar dina jeans. Och hur du kan återanvända material och tyger och plagg som redan finns. Boken finns att köpa här på Tygverket. I den lilla butiken och på Tygverkets webbshop. Den finns också i min webbshop. annringstrand.com. Man kan få tag på den på Adlibris och Bokus om man inte bor i Stockholm. Akademibokhandeln om man vill bläddra. Vi kan följa varandras kreativa arbete och bli inspirerade. Och då är hashtaggarna helt perfekta för att se kanske vad andra har gjort med det här plagget som du är sugen på att sy. Så varje modell har en hashtag och den hittar du precis här uppe i kanten där du har plaggskissen och så står det hashtag till exempel då skillblazer. Och för att jag ska kunna hitta er och följa vad ni gör och dela era inlägg så tagga mig med Ann Ringstrand, @AnnRingstrand, min Instagram och hashtag syannringstranddesign. Så hittar vi varandra och kan fortsätta att inspirera oss.